Hej, här är tredje och sista lite kortare filmen om evolution av organsystem. Vi pratar fortfarande om organsystem hos djur och nu tänkte jag prata om det sista organsystemet. Och det är nervsystem. Nervsystemet är alltså ett signalsystem och det som är gemensamt mellan nervsystem hos olika djur är att det är elektriska signaler som skickas. Nervsystemet har utvecklats tillsammans med rörelseapparaten. Det här handlar ju om att skicka signaler till musklerna att dra ihop sig till exempel. Så det här har ju skett gradvis, men man kan säga att det har gått från att vara ett nervnät, ett nätverk av nervceller. Till att vara nerver, alltså mer trådar av tunnare eller tjockare slag. Om vi kan titta här på bilder av en jämförelse så kan vi se att nässeldjuren här, de har ett nätverk av nervceller som kan man säga täcker hela djuret. Medan ryggradsdjur har nerver som är mer av en jämn tråd och sen så har vi då ganglier, alltså förtjockningar på vissa ställen och hjärnan då som också är en förtjockning där det finns mer samlade nerver. Och skillnader, ja, ett nervnät är ju ett nätverk och där skickas nervsignaler, alltså elektriska signaler i två riktningar. Eller i båda riktningar kan man säga. Och jämfört då med nerver hos mer utvecklade organismer där signalerna går i en riktning. Det gör att det är vissa nerver som går i den ena riktningen och sen är det andra nerver som går i den andra riktningen. Nerver som går utifrån kroppen in till centrala nervsystemet, hjärnan till exempel. Och nerver som går från centrala nervsystemet ut till kroppen. Det gör att det blir en tydligare signalering om signaler går i samma nerv i båda riktningarna. Det är lite som att de kan krocka, lite som i om man tänker sig bilar så är det rätt så bra om det är en fil att köra i den ena riktningen och en fil att köra i den andra riktningen. Om det bara är en fil så att man bara kan köra en bil i taget så kan man ju bara köra, ja, då skulle de ju krocka om de körde två bilar samtidigt så får den ena backa och det funkar ju inte. Så därför är det mer fördelaktigt med nerver som har signaler i en riktning än ett nervnät med signaler i båda riktningarna. Och det är därför vi har haft den här utvecklingen i den riktningen. En annan skillnad är, som jag också visade på bilden, att nervnät är mer jämnt fördelade. Över organismen. Så där är liksom lika mycket nät överallt. Medan nerver förekommer i tjockare knippen. Det är liksom tunna celler, trådar som ligger ihop i knippen och
Sen så i större ansamlingar i ganglierna längs ryggraden på oss till exempel. Men liknande förekommer hos insekter. De har också ansamlingar av nervknippen som man kan kalla hjärna eller ganglier. Ganglier eller hjärna. Det beror lite på var de sitter och vad de kallas. Det var det sista organsystemet.